Du, det är ju också en fiction-berättelse, verkligen, Netflix, som handlar om dig och ditt liv baserat på dina böcker som du har skrivit själv. Det är två delar som finns. En tredje ligger fortfarande i manusform. Eller? Ja, ja. Och det här är en kille som spelas av Bill Skarsgård, som låter som du och ser ut som du, men han rör sig och så vidare. Så långt är du med. Ja då. Men sen är det ju rätt skruvat. Men det handlar ju om en person, som en man som går rakt igenom murar, klättrar över murar, rakt igenom fängelseportar, älskar att vara på rymmen, massor med brudar och sex. Ja. Och så är det ju bankrån förstås. Ja, ja. Också. Stämmer den här bilden? Nej, men jag hade redan bestämt mig innan. Och inte, jag insåg att det skulle vara jättesvårt för dem att göra en sann berättelse på alla delar. För det är mycket komplicerat många gånger, vet du, saker och ting som händer. Då ska det förklaras varför och så här. Och då, jag insåg att det är lika bra att köra mitt i vägen. Och så lite Hollywood-blandning. Och skita i att det stämmer eller inte stämmer. Mm. För att i det stora hela så, ja, någonstans där. Men alltså, exakt är nästan ingenting. Nej. Du, de här berättelserna i Netflix-serien som en ung generation som inte ens var födda då får speglade nu utav Bill Skarsgård. Tycker han gör dig bra? Ja, ja, för fan. Ja, för han låter ju som du. Ja, ja, men han gör det bra. Och går som du. Även om ingenting stämmer. Mina polare som känner mig, de har varit förbannade. Blev de? Ja, de blev förbannade därför att jag är inte sån i verkligheten. Jag skulle till exempel aldrig lämna en polare i nöd. Jag skulle aldrig ställa till det och sno saker. Vad menar du med det? Du har väl snott bilar? Nej, bilar ja. Men alltså, jag går inte att sno juveler utan någon jävla kärring som jag har ett förhållande med. Mm, det skulle du aldrig gjort? Aldrig, med min fot.